Plot. Ett. Två. Kör. De är iväg. Två ID Fixen håller i ledningen, inte oväntat. Bakom där jagar tre Ossi, nummer fem Coco Chanel. Vi har också längre ner nummer sex Tyson Ås, Stjärnskott nummer sju och nummer åtta Trogen. Stor lucka till nummer nio Betsy. Men där framme har vi fortfarande nummer två, ID Fixen i ledningen. Coco Chanel tar upp jakten där bakom här som andra. Vi har där också Ossi, Tyson Ås, Stjärnskott, Trogen, galopperar Stjärnskott. Vi har där också fortfarande långt fram nummer nio Betsy. ID Fixen leder. Kommer strax upp och har avverkat 500 meter. Coco Chanel närmar sig bakifrån här som andra. Där har vi också Ossi, Tyson Ås, Trogen och Stjärnskott och en jagande Betsy. Det är ett utspritt fält. De flesta springer i stort sett lika fort nu, så det krymper inte på några positioner. Fortfarande ID Fixen. Coco Chanel har nu fått kontakt. Är nu strax utvändigt om ledande två ID Fixen. Får nu fem Coco Chanel på utsidan. Upp som trea, där har vi nummer sex Tyson Ås. Där finns också tre Ossi. Närmar sig bakifrån, gör åtta Trogen, sju Stjärnskott och nummer nio Betsy. När vi nu har dem med 1300 meter kvar till mål. Två ID Fixen pressas på utsidan av fem Coco Chanel. Tyson Ås är som trea. Trogen kommer i spåren. Vi hittar som fyra nummer tre Ossi. Där utvändigt sällskap nu av åtta Trogen. Sju Stjärnskott och en fortfarande jagande nio Betsy. Vi har avverkat varvet. Nu leder nummer fem Coco Chanel. Vi ska ut på slutvarvet nu med nummer fem Coco Chanel. Längre ner i spåren försöker nummer åtta Trogen. Vi har ID Fixen som andra. Tyson Ås som tredje, åtta Trogen och nummer tre Ossi. Nu har nummer nio Betsy fått kontakt med nummer sju Stjärnskott. Vi har dem nu med 900 meter kvar. Coco Chanel, ID Fixen är som andra. Tyson Ås närmar sig som trea. Vi har där Trogen och nummer tre Ossi. Jagar gör nu nummer nio Betsy som kommer upp som sexa. Galopp åtta Trogen. Vi har också avslutningsvis med bra sikt över de andra nummer sju Stjärnskott. Ut på den sista bort i långsidan, nummer fem, Coco Chanel. I ett andra spår försöker nummer två ID Fixen. Tyson Ås tampas invändigt som trea. Trogen är som fyra i ett andra spår, tre Ossi. Betsy närmar sig något, galopperar kort. När du har 600 meter kvar, Coco Chanel, ID Fixen är på utsidan. Tyson Ås försöker som trea. Trogen går bra som fyra. Vi har där också nummer tre Ossi. Jagar fortfarande nummer nio Betsy och nummer sju Stjärnskott. Vi går in i slutsvängen. Maria Jönsson med nummer fem Coco Chanel. Thelma Eld utvändigt med ett, två ID Fixen. Vi har där också Linn Fröberg bakom Tyson Ås. Trogen med Emma M. Bjurström är som trea fyra i ett andra spår. När vi nu har dem med 300 meter kvar. Coco Chanel, ID Fixen. Trogen försöker, Tyson Ås försöker. Det är långt fram till ledande fem Coco Chanel. När vi nu har dem in mot upploppet så har vi fortfarande fem Coco Chanel. Nummer två ID Fixen. Då närmar han sig långt ut i banan nummer åtta Trogen. Det är tre hästar som nu kommer att ge upp om det här. Vi har Coco Chanel, ID Fixen. Trogen försöker långt ut i banan. Grepp i andra spår för nummer två, ID Fixen. ID Fixen har ledningen. Jagar det bakom, det gör nummer åtta Trogen. Som dock närmar sig i slutskedet här. Vi har Coco Chanel, ID Fixen. Långt ut kommer nummer åtta Trogen. Och då galopperar nummer åtta Trogen. Lämnar då nummer två, ID Fixen ensam på fotot. Seger till nummer två, ID Fixen. Thelma Eld. Resultat lopp 10 och Solängets travskola. Gulddivisionen kategori B seger till nummer 2 ID Fixen och Thelma Eld. Annika Westin har fött upp ID Fixen ifrån Bygdeå. Thelma Eld äger, tränar och kör.
Segertiden 1.54,7. 2 är mål nummer 8, Trogen. 3 är nummer 5, Coco Chanel. 2, 8, 5 är ordningsföljden. Här blir prisutdelning. Solänges travskola står för priser till Telma Eld och bakom nummer 2, Idefixen. Telma Eld vinner gulddivisionen med en fantastiskt duktig, vi ställer oss där så vi kan titta in i kameran, fantastiskt duktig Idefixen, grattis! Tack så mycket! Idag var han riktigt, riktigt fin. Han var jättefin idag. Härligt, härligt. Det är nästan så du blir lite rörd. Ja. Ja, men det är väl gulligt att se. Att lämna, hålla undan från de där duktiga hästarna, både Trogen och Betsy, det var riktigt bra. Ja, det var jättekul. 500 kvar, du låg tidigt i andra spår. Var det en lite stänkrädd eller vad? Ja, lite grann sådär. Så du tog det säkra för osäkra och bråkade ingenting med henne utan han fick springa som han ville? Ja, men precis. Jaha, vad har vi för planer? Det är inte så mycket, säsongen är inte, det är inte så mycket kvar. Men vi har ju en final här den sista på Bergsåker, den sista. Ska vi ta och ta dem då på, då blir det autostart kanske va? Kanske blir jobbigt då, men du ska vara prova. Nej, det ska jag inte. Det blir svårt där. Nästa start vid Idefixen? Jag tror det blir på Gävle. Okej, trevligt. Den 23, kan det stämma? Ja, det är det. Härligt. Då får du ta dem där också. Då. Så gör du bokslut sen. Eller det fanns någon lopp på Valla kanske också i början på november. Ja, vi får se. Vi får se. Bilen funkar och mamma kör. Ja, precis. Grattis till det här. Tack. Då har vi strax segerdefilering nummer 2 i Idefixen. Telma Eld, vinnare av Solängens travskolas gulddivision kategori B. I Idefixen, Telma Eld. Congratulations and celebrations when that delivery one that you're in love with me. Congratulations and jubilations, I want the world to know that I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days.